to charge on. Move to the safe zone. 15 people. Det kan jag väl. Det är jag. Han är det som har det är box. Du nappar han hos Rawa? Jo, vad sa han? 10 are left. Keep the pressure on. I'm on here! Vi skjuter. Eller då, ni. Tänk på honom. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Vad fan? Jag är 4 meters low. Pushing here. Take a direction. 5 meters är allora. 4 meters. Jag har en hård uppe mot allihop, där är här. 6 meters. Kan vi ta weapons? I'm taking rounds. Var är nåns? Bara lite. Head to the safe zone. Få, få, få. Holding. Moving here. Ja. Yeah. They're shooting at me. De hastar dock. Hela vakt stå. Stann här. Han är där uppe. You've made it to the top 5. Good work. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Footwear before the FPS. Det är många här, bara så bara lite framerate.